Hej allesammans och välkomna till Länsstyrelsens webbinarium om livsmedelsfrågor. Jag som säger det är Sven-Erik Österberg, landshövding i Stockholms län. Ja, varför har vi det här seminariet så här i juni, i slutet av juni, just om livsmedel? Ja, en orsak är naturligtvis att vi har ju under den senaste tiden och inte minst under pandemin känt av det här med resurser, självförsörjning. Vad har vi för lager och så vidare också. Och då är det ju intressant naturligtvis att också göra den speglingen just när det gäller livsmedelsfrågor. Det är ju inte så att Länsstyrelsen börjar idag med livsmedelsfrågorna, utan vi har hållit på ganska länge med det här under flera år, och jag har varit själv medverkat på flera olika evenemang vi har haft, bland annat i Södertälje, där vi just har diskuterat livsmedelsfrågorna och diskuteras också vår självförsörjningsgrad. Den har, som alla känner till, så har ju den sjunkit ganska kraftigt under de senaste decennierna, och vi har blivit allt mer beroende av inte minst importerade livsmedel. Tittar vi till Stockholms län så har vi 26 kommuner, vi är 2,3 miljoner invånare. Och vi har så att säga bara 3% av landets jordbruksmark. Man kan inte säga att Stockholms län är ett utpräglat jordbrukslän. Det finns ju län naturligtvis i Sverige som är betydligt större resurser att kunna producera livsmedel. Men vi tycker ändå det är intressant när det gäller Stockholms län, och vi ser att det finns en kraftig potential att faktiskt kunna göra mycket, mycket mer på livsmedelsfrågan, och där vi kan se där vi skulle kunna producera mer i vårt län till befolkningen i olika tillfällen som är. Så att det är klart det finns en väldig potential och möjlighet till det här. Det här är ju fokuserat väldigt mycket på också. Vi har ju sett en utveckling som jag nämnde inledningsvis också, att det har minskats, alltså inte minst mjölkproduktion. Det har minskats också köttproduktion också under den här perioden. Ambitionen är naturligtvis inte att vi ska kunna klara vara helt självförsörjande så i Stockholms län med livsmedel med vår befolkning. Det finns inga fysiska förutsättningar för det. Kanske inte ens Mellansverige kan klara det så att säga gentemot Stockholm det här. Men vi tycker det är viktigt i en sån här situation att se att ta vara på den potential som finns när det gäller just på det här området. Vi vet ju också att, det vet vi vårt när vi har diskuterat det civila försvaret och händelser av kris, så faller också en väldigt tung lott på kommunerna när det gäller livsmedel och se till att det finns mat så att säga till befolkningen i kommuner. Men också temporärt kanske till insatsstyrkor eller vad som behövs i kommunerna som behöver så att säga också ha mat under sitt arbete. Och det är klart det här är ett fokus hur man klarar det här och hur man gör det här. Och det där vill vi liksom penetrera mer, och vi vill också då jobba just mer med den frågan när det gäller de här sakerna. Det finns också problem i Stockholms län som vi vill belysa. Marken är värd väldigt mycket i Stockholms län. Det betyder att även jordbruksmark ofta utsätts för en väldigt hård konkurrens ifrån kapitalstarka köpare som vill köpa upp marken, kanske använda det till annat än till att producera livsmedel. Och vi vet att hela jordbrukssektorn har också bekymmer så att säga med lönsamheten. Man kan säga att det är en ansträngd näring som har varit på ett sätt. Betalningsförmågan till att köpa upp mark och starta livsmedelsproduktion, jordbruksodling, ja, det är en hämmande faktor om man tittar till Stockholms län. Det finns en stark konkurrens utav alla intressen. Det kan vara allt ifrån hästsport, hästverksamhet och sådana här delar också. Vi är inte emot hästverksamheten på något sätt. Den tillför också en levande landsbygd, och den skapar också sysselsättning och jobb. Så vi ser ingen motsättning i det i sig, men vill ändå peka bekymmer när det gäller priser på mark och sånt här som hämmar så att säga också de möjligheterna att kunna ha en ökad livsmedelsproduktion. När det är sagt så kan vi också säga att, men vi ser också tendenser till en positiv utveckling. Vi har ändå då 622 förädlingsföretag, finns bland annat i Stockholms län, och vi kan notera att ungefär 75% av dem är också mikroföretag.
Och det här är ju ett ökat intresse, inte minst från befolkningen, när det gäller just det här också. Man är allt mera noga i allt större befolkningsgrupper vad man äter, vad det kommer ifrån, vad det innehåller, hur det produceras, hur har djurhållningen varit och en rad andra faktorer som är väldigt, väldigt viktiga. Och man vill inte att maten ska transporteras jättelånga sträckor, och framförallt också kanske det handlar också om djurtransporter och sånt där. Och det här tycker vi är intressant att jobba vidare med och se vad kan vi göra så att säga i vårt län och hur kan vi utveckla det här från att öka självförsörjningsgraden, vad kan Stockholms län bidra med på det här området och hur kan vi också hantera det. Och som jag sa inledningsvis, den här frågan blir ju satt lite grann på sin spets i och med den här covidkrisen, pandemin som har varit just nu. Vi har inte sett någon omedelbar livsmedelskris i den därför att det inte faller ut så. Men säg att också det skulle bli störningar på det här i kedjor eller det har blivit stopp på import av olika skäl också. Då har det här varit en jättestor fråga i det här. Och vi tycker att det är väldigt viktigt när det sånt här händer, när vi analyserar genom samhället och ser hur beroende vi är också av vår omvärld. Hur kan vi stärka oss så att säga också då nationellt att se till att vi kan klara sådana här kriser bättre själv utifrån de resurser vi själva har. Och då tycker vi det är intressant att också peka just på livsmedelsfrågorna och de frågor som finns där. Så tänkte jag säga inledningsvis, och det är lite grann bakgrunden till liksom det här startet utav det här webbinariet som vi började här. Och så kommer det att följa då en rad intressanta personer som kommer att belysa det här från lite olika håll. Först av allt, så om det har fungerat, så ska vi ha med oss vår landsbygdsminister Jenny Nilsson. Finns du med, Jenny? Jag finns med, hör jag. Hörs jag? Ja, hörs Jenny. Hjärtligt välkommen till vårt webbinarium, Jenny. Och vi väntar spänt på vad du kommer att säga just i det här. Så jag lämnar över till dig, Jenny. Varsågod. Tack så jättemycket och tack för att jag får lov att vara med. Det är glädjande och helt rätt i tiden att man utifrån regionala perspektiv diskuterar livsmedelsförsörjning just nu. Vi har ju haft en, och har ju fortfarande, som ni alla är väl medvetna om, en pandemi i landet som berör alla sektorer. Och man kan väl konstatera att om jag bara utgår ifrån det som kanske är mitt huvudansvar i det här sammanhanget då, livsmedelsförsörjning, så det är ju någonting som måste fungera alltid. Varje vardag, varje vecka, året runt, oavsett om det är kris eller inte. Och det har varit en utmaning också på den här sektorn under den här krisen. Även om min bedömning är att vi har klarat den här utmaningen väldigt väl. Och det har vi gjort i första hand för att vi väldigt tidigt samlade branschen och gjorde gemensamma analyser kring både var vi stod någonstans idag, hur utmaningarna såg ut, och alla aktörer i hela kedjan tog ett väldigt stort ansvar från dag ett för att säkerställa att det här fungerar. Det här är en bransch som har drabbats lite annorlunda än många andra branscher i krisen. Man har inte sett, i huvudsak, att det finns undantag ska jag säga, men i huvudsak att man har förlorat stora inkomster eller att efterfrågan har gått ner, utan snarare har det varit så att efterfrågan har ökat inom stora delar. Och mycket av vår utmaning har ju handlat om att säkerställa att vi klarar att försörja hela landet hela tiden. Och då har det handlat om logistik. Det har handlat om att få den inre marknaden att fungera. Att i ett läge när många länder stängde gränser säkerställa att livsmedelstransporter ändå kunde passera via de som vi fick tillstånd av de här gröna korridorerna. Identifiera sårbarheter och utmaningar. Det har handlat mycket om att jobba effektivt och röja undan hinder. Och där tror jag att både ni i regionerna på olika nivåer, länsstyrelser och myndigheter har dragit ett stort och tungt lass som ni ska ha en stor eloge för att ni har gjort på ett bra sätt. Jag tror att medborgarna i Sverige, bortsett från att toapappret tog slut på sina håll och gäst har varit svårt att ta tag på ibland, ändå har upplevt under den här krisen att vi har ett väl fungerande system i Sverige. Däremot är det självklart att vi måste fundera på hur tar vi bort de sårbarheter som finns och hur stärker vi oss för framtiden, och framförallt hur står vi liksom väl rustade i nästa kris. Varje kris ska man ju använda enligt min mening till att utvärdera och dra lärdom av också.
Och här kan jag konstatera att vi hade två stycken pågående processer igång redan innan covid-19-krisen. Och den ena handlade om att vi förra mandatperioden tog en livsmedelsstrategi. Det var första gången Sverige hade och tog en nationell strategi på det här området. Det var bra, och jag tror också att det har varit väldigt bra i den här krisen att vi hade den på plats. Vi har levererat två handlingsplaner så här långt. Och det har också inneburit att det finns, redan när krisen började, upparbetade strukturer och system, inte minst för dialog och kännedom om varandra. Och där så kommer vi ju givetvis att jobba vidare med nya handlingsplaner. Och jag tänker mig att nästa handlingsplan kommer att bära spår av de erfarenheter som vi har dragit under den här krisen. Det har varit mycket diskussion om beredskapslager, för att ta en sån fråga. Som också då som applicerar både på det här med livsmedelsstrategin, men kanske också på en annan process som då var igångsatt sen tidigare, nämligen den om civil försvar och civil beredskap. Och de här kommer att framgent i min bild att gå lite grann in i varandra. Men talar man om beredskapslager, så är det klart att vi behöver börja diskutera hur vill vi att en modern beredskap ser ut. Vi behöver ju hitta system som fungerar både en vanlig fredag i juni och i den djupaste av kriser. Och det bygger ju någonstans på att man bygger på de befintliga systemen, men också kanske att man, om du pratar om beredskap, exempelvis identifierar sånt som vi har sett som sårbarhet i den här krisen. Det kan handla om insatsvaror inom jordbruket, primärproduktionen, maskindelar, den höga andelen utländsk arbetskraft i säsongsarbetet, kemikalier, ja, det finns ett antal olika saker som vi ändå har noterat att det här är saker och ting som ingår i globala värdekedjor och där vi kanske behöver säkra upp på ett annat sätt än vad vi hade när den här krisen började för framtiden. Och det är ju en diskussion som vi behöver ha både med branschen men också med andra aktörer, som exempelvis länsstyrelser, regioner och myndigheter på det här området. Det är också mycket diskussion om självförsörjningsgrad, både före krisen men framförallt under krisen. Och jag tycker att det är bra, jag välkomnar den diskussionen. Men med det sagt så är det inte ett realistiskt mål att vi skulle ha 100% självförsörjningsgrad i Sverige. Det skulle heller inte vara ett önskvärt scenario utifrån mitt perspektiv. Min bild är att svenskar vill kunna köpa produkter som inte naturligt kan produceras i Sverige. Man vill kunna köpa frukt och grönt när det inte är säsong och så vidare. Så också här så behöver man ju fundera lite klokt kring, alltså, vad är det vi vill uppnå med det? Ja, framförallt så vill vi uppnå en fungerande livsmedelsförsörjning alltid. Det skulle med fördel kunna innebära att vi producerade och vidareutvecklade mer i Sverige. Och jag skulle vilja säga det här, säga då avslutningsvis, för jag hade inte så mycket tid, men egentligen ganska mycket att säga. För mig ser jag tre viktiga saker som kopplar till diskussionen om självförsörjningsgrad och självförsörjningsmåga. Och det ena är givetvis att minska sårbarheten, att producera vissa saker kanske mer i Sverige än vad vi gjort sen tidigare. Men framförallt kunna växla både upp och om ifall det är så att vi har behov av det. Den andra är jobb och tillväxt. Erik sa det väldigt bra, tyckte jag, i sin inledning, att här finns ju en fantastisk potential för en växande sektor som inte tar tillvara på fullt ut i Sverige idag. Vi är duktiga både på att producera och förädla livsmedel. Vi borde göra det mer både för svensk marknad och för en exportmarknad. Och den sista där kopplar egentligen till klimat. Vi är återigen duktiga på att producera med låg klimatavtryck. Vi har också goda förutsättningar att bli ändå bättre på det här och vara ett föregångsland än tydligare än vad vi har varit i den gröna omställning som nu ska ske. Men självklart är det också så att transportera mat långa sträckor, att låta bli det, innebär ju också ett minskat klimatavtryck i sak. Så jag kan stanna där, men jag önskar er en riktigt bra förmiddag. Jag är väldigt glad över att ni så tydligt och konstruktivt jobbar med de här frågorna. Och se gärna på återkoppling från er från det som kommer in under dagen. Tack! Tack Jenny. Jag vet att du ska väg till riksdagen och så vidare också. Jag tänkte bara, själv kände jag så här när den här pandemin kommer, och så att man får en liten kick och man liksom känner, nog borde vi väl kunna ha lite högre försörjningsgrad när det gäller livsmedel. Det var en känsla som jag hade. Hade du en likartad, Jenny?
lyckas. Jag hade ju den känslan redan innan faktiskt, men det är klart att från mitt perspektiv så är det ju en bra sak att den här frågan är nu liksom har kommit så högt upp på dagordningen, inte bara politiskt utan också, tror jag, hos allmänheten. Jag tror att alla känner att det vore lite skönt om vi liksom kunde känna oss trygga med att vi har det vi behöver producera på ett rimligt avstånd, alternativt att vi har säkrat liksom transporter och logistik kring de här frågorna. Så att här finns mycket att göra. Här finns en stor potential som vi både kan och bör utnyttja. Vårt arbete är påbörjat, men där vi har fortfarande väldigt mycket kvar att göra. Tusen tack Jenny, och tack för att du ville vara med oss i detta, och lycka till när du går till riksdagen. Och, ja, tack. Ja, hej då. Och nu ska jag lämna över till dagens moderator. Varsågod. Tack så mycket. Och tack Jenny också för det intressanta inlägget. Än en gång välkomna till dagens webbinarium. Vilken start vi har fått på dagen. Hoppas jag ni tycker också. Nu ska vi gå vidare med dagens program. Och vi ska börja med 4 presentationer från aktörer som har anpassat sin verksamhet till den här situationen nu med covid-19. Efter det så blir det reflektioner och samtal med Länsstyrelsen, med Livsmedelsverket och med Lantbrukarnas Riksförbund. Under dagen vill vi förstås att ni som är med och lyssnar också kan vara delaktiga och skicka in frågor och hänga med på olika sätt. Och vi kommer använda Mentimeter, som är ett verktyg där man kan ställa frågor in hit. Och nu ska vi se en liten adress till det som visas. Det kommer också finnas möjlighet att skicka in frågor via mail under tiden som presentationerna pågår. Den adressen ska också visas. Och efteråt kommer ni kunna ta del av presentationer från dagen på Länsstyrelsens webb. Och vi som ska vägleda er här idag, det är jag, Anna Hedberg. Det är Karin Eksvärd här vid min sida. Och det är Jonathan Fågel vid datorn. Och Karin, kan du berätta lite mer om vilka aktörer vi har här idag? Ja, dels så har vi ICA Flygfyren i Norrtälje, där vi har Magnus Aronsson med oss. Och ICA Flygfyren vet ju att det är en ICA-butik som har jobbat med hållbarhetsfrågor länge. Och sen har vi restaurangen The Hairy Pig som finns i Gamla stan och som drivs av familjen Turner. Och de har satsat på det här med direktkontakt med sina leverantörer. Och sen från Vallentuna kommun så har vi Charlotte Münzing. Och hon har bland annat drivit frågor om det här med att utveckla upphandling och sånt i kommuner. Och sen har vi Scania, Andreas Fabo och Jonas Eriksson, som till vardags sitter i Scanias globala inköpsledning. Och sen lite senare så kommer Therese Frisell från Livsmedelsverket också med, när vi även kommer med från Lantbrukarnas Riksförbund och Länsstyrelsen. Så det är en väldigt spännande blandning på verksamheter som vi kommer få träffa idag. Jättebra, då har vi fått en första presentation av aktörerna. Då Jonathan, har det blivit dags för dagens första fråga. Mentimeterfrågan, varsågod. Ja, tack, och här ser jag redan nu att ni, några av er har varit så fint och redan gått in och börjat svara på första frågan. Och det är: var jobbar du idag? För vi är ju såklart intresserade av vilka ni är som lyssnar, så att ni också kan se för varandra vilka som lyssnar. Så gå gärna in där och svara. Som ni ser så är det än så länge flest myndighetspersoner som har gått in. Och som ni ser det där, menti.com, och ni anger koden 58591. Det är ju alltid en startsträcka i detta. Och det är en liten fördröjning i sändningen, så vi ser det
efter att ni ser det. Men nu börjar staplarna komma igång i alla fall. Vi samlar in de resultaten och kan lägga upp på hemsidan också, så kan ni se efterhand hur många det var när allt eftersom droppar in. Tack så mycket. Vi återkommer till Mentor strax igen. Ja, då har vi ändå fått en första bild över vilka som är med här idag. Och då vill jag välkomna upp Magnus Aronsson. Varsågod. VD för ICA Flygfyren i Norrtälje. Och ni jobbar ju nära med primärproducenter i ert lokalområde, det känner vi till sedan tidigare. Men ni har också fått erfara en hel del förändrade köpmönster nu med anledning av pandemin. Det som blir intressant att höra om. Ja. Varsågod Magnus. Tackar. Ja, jag heter Magnus Aronsson och driver ICA Kvantum Flygfyr i Norrtälje tillsammans med Claes-Göran Sylvén. Och jag tänker berätta lite hur vår bransch har påverkats av covid-19 då. Jag kommer att berätta om den ökande onlinehandeln som verkligen satsar sin spets på vår organisation. Jag kommer att berätta lite hur vi har stöttat våra lokala leverantörer och föreningsliv. Och sen så givetvis kommer jag gå in och berätta den påfrestning och den utsatthet våra medarbetare har haft under den här perioden. Så det var lite vad jag hade tänkt att berätta om. Så om vi börjar då med onlinehandeln så vart det verkligen på sin spets. Det började kan man säga i mitten av mars att toalettpapper och soldatens ärtsoppa, det var de hetaste varorna i våran butik utifrån en bunkring som började. Samtidigt så såg vi en ökad handel på våran onlinehandel som vi inte riktigt kände igen tendensen. Man kan säga i våran affärsplan så 2023 så hade vi en förhoppning att vi skulle nå upp till ungefär 10% andel av våran totala försäljning. Men på 2 månader nu så har vi gått från 5% när vi var i mitten av mars till idag ligger vi över 10%. Så istället för att det tog 4 år, ungefär 3-4 år, så tog det 2 månader att nå det vi trodde 2023-2024. Vi ligger idag på en försäljningsökning på 150% i försäljningsökning. Under den här tiden, med de här 2 månaderna nu, så har vi behövt anställa 20 personer. Det har ju verkligen sett stora krav på vår organisation. Vi har blivit tvungna att köpa plockutrustning för att kunna plocka alla varor i vår butik för över 200 000. Sen så har vi också fått en stor utmaning i alla kundtjänstfrågor, alla mejl och över sociala medier och alla frågor som kommer in om hur man handlar online. Vi ska ha en jätterespekt för hur det är där ute. Det är många plus 70 och som ringer in och aldrig använt internet eller varit ute och handlat online. Så där har vi haft ibland 2 timmars samtal med personer över 90 år som aldrig har berört onlinehandel i internet. Men vi har valt att verkligen tillgodose och försöka hjälpa alla, för det är många människor som har varit utsatta i samhället. Vi har också blivit tvungen, eller vi såg olika lösningar för att kunna klara av all onlinehandel. Det var att taxirörelsen det stod helt stilla, de hade ju inte en enda körning. Så där fanns lokala taxichaufförer som vi anställde. Som kunde istället för att köra människor så började de köra varor för oss. Och på så sätt så hjälpte vi till samhället så att taxirörelsen kunde bibehålla sin business i stan. Det som har varit kul utifrån det vi ska prata mycket om här idag, det är ju att när vi ser vår onlinehandel, det är ju att man verkligen försöker hitta de lokala varorna, vår egen produktion här också. Och det har varit otroligt glädjande för oss, så det inte blir bara de klassiska varorna, utan man har försökt hitta och vi har lagt upp så mycket vi kan våra lokala leverantörer och vår egen produktion på onlinehandeln. Vilket har varit jättebra och jättekul. Om vi går vidare då, till våra lokala leverantörer och föreningsliv då. Så där var det ju en utsatt situation för hela handeln i Norrtälje när covid-19 slog till. Så vi valde att hjälpa till att köpa presentkort till alla våra 200 anställda med uppmaning, gå ner på stan och handla. För det behövs business ner på stan. Och det gjorde man verkligen på ett fördömligt sätt och spenderade pengar så att det lokala näringslivet kunde utvecklas. Givetvis så kände vi ett stort ansvar och se till så att vi tillgodosedde matvaror till sjukhus och äldrevård genom att det var otroligt utsatt i de grupperna och är ju fortfarande. Sedan så stöttade vi lokala näringslivet också. Det var ju många som
hade olika event och grejer som man hade i sina planer, och allt från ungdom till vuxen sport och kulturliv som var helt varit inställt, som skulle ha gett mycket pengar till så att deras rörelser och föreningar hade överlevt. Där har vi på olika sätt försökt hitta olika grejer för att stötta dem. Med den lokala bollföreningen BKV Norrtälje så producerade vi en korvkasse till dem där med lokala korvar som vi producerar själv i vår butik med lokala råvaror, så att de kunde fara runt och sälja dem i Norrtälje och med egna bilar fara ut till berörande personer som köpte dem. Det bidrog med över 50 000 till deras verksamhet, och det betyder otroligt mycket för dem för att de skulle kunna överleva. Sen så har vi de lokala leverantörerna då, som vi värnar otroligt mycket om på flygfyren. Vi har ju dels en egen stor egen produktion med lokala råvaror, men vi har också mycket duktiga lokala leverantörer runt Roslagen som varit otroligt utsatt på olika sätt. Bland annat Väddegårds mejeri som har en fantastisk produkt som heter cheddar, ostcheddar till hamburgare och dylikt, som är jättestora i Stockholm. Man har verkligen lyckats slå sig in i Stockholmsmarknaden, men helt plötsligt kom det inte en enda beställning från Stockholmsmarknaden till Norrtälje. Och de stod på ett jättestort lager, och där kände vi att här måste vi hjälpa till liksom, för det kan vara dödsstöten för ett sådant företag. Så vi valde att köpa in hela lagret de hade, och så gjorde vi en priskampanj i butiken där vi sänkte och drev iväg hela volymen i butiken. Givetvis så tog vi hela smällen, de fick ju behålla det inköpspris de hade så inte de behövde ta en smäll, så att de kunde överleva. Och sen så har vi på olika sätt också lyft ut lokala leverantörer med olika priskampanjer, men också lyft ut dem i våra sociala medier och våra analoga medier, så att liksom de lyfts fram så att de syns ännu bättre i vår butik utöver det vi brukar göra på normalt sätt. Yes, sen så med det sagt så har vi våra medarbetare då, som har varit en utsatt grupp och har ställt upp på ett fantastiskt sätt under den här tiden när covid-19 har påverkat oss. Och där som vi har gjort precis som alla andra, vi har följt de lokala rekommendationerna från Folkhälsomyndigheten och vad ICA har ställt på oss. Och det är allt ifrån att skydd i kundavslut, tydliga håll avstånd, markeringar, stanna hem om man är sjuk, hosta och nys i armväck, ja ni vet. Har man känt en utsatthet i butiken, och det är framförallt de som jobbar i kundavslutet och de som jobbar i manuella diskar, att man känner att det här känns inte bekvämt för mig, då har man kunnat fått bli omplacerad till mindre känsliga områden när man inte möter kunderna så mycket. Men det som är kul är att ingen har valt att bli omplacerad, utan man har känt trygghet utifrån de förutsättningar vi har gett vår verksamhet, och det känns otroligt bra. Givetvis har ju vab och ökade sjukfrånvaron ställt sin spets för vår verksamhet, och det har gjort att vi såg en ökning i mars och april, men sen så har vi sett en normalisering efter påsk, och idag ska jag väl säga så ligger vi på normala vab och sjukfrånvarostatistik. Under den tiden när det var stor utsatthet, då påverkades givetvis de övriga medarbetarna som fick jobba extra mycket. Och det var ju också en tid när vi ställde om hela vår verksamhet till mer onlinehandel som jag berättat om. Men även klara av den stora bunkring som var i butikerna när kunder kom in och rensade hyllorna för oss. Men det har gått bra, och det känns otroligt bra. Det stora som har skett är den förändrade försäljningsmixen då, som också har påverkat våra medarbetare. Där man kan säga de manuella diskarna, allt som man kan se kunderna att vi använder våra händer för att serva dem, den försäljningen har gått ner, och istället så är det ju traditionell burkmat och djupfryst, sånt som är bra tillförslutna förpackningar som har ökat i vår försäljning. Och det har gjort att vi har fått ställt om hur man arbetar på dagarna på så sätt också. Men den största utmaningen som våra medarbetare har haft, det är ju att hålla avstånd utifrån att många kunder sköter det här på ett fantastiskt sätt. Alltså majoriteten i Sverige sköter det på ett fantastiskt sätt. Men vi har en klick människor som kommer in och tror att det är en frizon när man kommer in i en livsmedelsbutik och helt släpper hämningarna och går bananas utifrån hur världen var innan covid-19. Och det har varit ett stort utmaning för våra medarbetare och är fortfarande en stor utmaning för våra medarbetare. Ja, det var lite vad jag hade tänkt att prata om. Mm. Tack för det, Magnus. Jätteintressant. Vilket jobb ni gör i bygden, känner jag. Mm.
Och att ni har lyckats ställa om så pass snabbt och verkligen anpassa er till situationen. Mm. Intressant och imponerande. Tackar. Ja, tack så mycket. Tackar. Vad säger du, Karin? Vad tänker du när du hör det som Magnus berättar? Ja, men jag håller med. Vilken flexibilitet och kreativitet att klara av en sån förändring i köpbeteende. Och så tycker jag det är intressant att höra att de har agerat som en del i ett sammanhang redan innan. Alltså med den här omtanken om bygden och personalen och kunderna och föreningslivet som vi hörde här. Så de har ju, det verkar ju lite som att den här sammanhanget, att det liksom blir lättare att agera snabbt på förändring. Mm. Man redan har den där omtanken. Så, och det är ju kul att höra att de liksom har varit en del av livsmedelssystemet i Roslagen redan innan. Mm. Ja, det var jag tänkte. Ja, ja. Ja, men visst. Ja, just det här med delaktigheten och att alla är med och bidrar, det tycker jag framstår som en nyckelfaktor i det som Magnus berättar här. Och det här med det hållbara livsmedelssystemet, det är ju dagens tema och ett ledord i vårt arbete med vår länets livsmedelsstrategi. Så att det är något som vi återkommer till under dagen på olika sätt. Ja, då går vi vidare i programmet. Och vi välkomnar fram Carolina Turner, en av ägarna till restaurangen The Hairy Pig som finns här i Stockholm i Gamla stan. Tack så mycket. Välkommen, ni har ju också anpassat er verksamhet som blir intressant att höra om. Varsågod. Mm. Tack för det. Jag heter Carolina Turner, tack för att vi får vara med idag. Jag och min man Joseph Turner äger och driver The Hairy Pig Restaurant på Lilla Nygatan i Stockholm. Och jag kommer att berätta lite för er hur vi har hanterat den här covid-19-situationen fram tills nu. Jag kommer hålla i den här presentationen för min man är från England och hans starka sida är engelska. Mm. Och för att ni ska berätta lite om hur vi har hanterat den här situationen så vill jag berätta lite om vår bakgrund. Joseph och jag, vi träffades på en schweizisk hotell- och restaurangskola som ligger i Spanien. Vi var väldigt goda studiekamrater 15 år sedan och redan när vi studerade så planerade vi och drömde om att en dag öppna en restaurang tillsammans. Vi tog examen och gifte oss och flyttade till Sverige och jobbade båda inom besöksnäring. 2014 fick vi ett erbjudande att ta över en kafélokal i Gamla stan och vi tyckte att det här var ett väldigt bra tillfälle. Vi gjorde om den här kafélokalen till en väldigt enkel restaurang med specialitet hemlagad korv. 2014 så stoppade vi, när vi öppnade The Hairy Pig, så stoppade vi 10 kilo åt gången korv. Och där på bilden ser vi, nu har vi i restaurangen den här korvstopparen som vi vred för hand. Det fick plats då 10 kilo i den här korvstopparen. Den använder vi inte längre. Precis innan covid-19 slog till så stoppade vi 300 kilo korv åt gången. Vi har vårt produktionskök i Sigtuna. Vi stoppar fläsk, hjort, lamm och vildsvinskorv. Vi har en väldigt stark filosofi och det är att försöka undvika mellanhänder så mycket som det är möjligt. Vi använder grossister också, men vi försöker fokusera på att jobba direkt med producenterna och det gör vi väldigt mycket. Nu har jag tre exempel där, men det är bara tre. Åby Gård i Husby Långhundra söder om Uppsala. De förser oss med fläsk och lammkött. LK Vilt, Lasse på LK Vilt i Västergötland förser oss med hjort och vildsvin. Och vi köper in köttet direkt från de här. Den dagen vi stoppar korv åker vi direkt till Ulla och Fredrik på Åby Gård med vår truck och hämtar köttet personligen från dem. Vi köper in oliver och fantastisk olivolja från Bravo i Malaga och charcuterier från Toscana i Italien. Alla de här producenterna som vi jobbar direkt med
har vi personlig kontakt med och har vi även träffat personligen. Så i mars 2020 slog ju då covid-19 plötsligt till. Och från den ena dagen till den andra. Hela vår bokningskalender tömdes fullkomligt. Och Gamla stan blev en spökstad. Och nu när vi tittar tillbaka så tycker vi ändå att vi var väldigt snabba på att reagera. Vi hade en korvstoppning den 10 mars som vi ställde in. Och jag vill då nämna att mellan 2014 och 2018 så öppnade jag och Josef 2 restauranger och vi fick även 3 barn väldigt tätt inpå. Så det har gett oss en erfarenhet och vana att tillsammans hantera väldigt plötsliga händelser och anpassa oss därefter. Vi är heller inte rädda att ta beslut och ibland väldigt svåra beslut och göra förändringar för företagets bästa. Josef och jag, vi diskuterar dagligen, vi analyserar små som stora frågor som rör The Hairy Pig för att förbättra verksamheten i helhet. Så vad gjorde vi i mars när covid-19 slog till? Jo, vi såg över öppettiderna. Skulle vi hålla öppet som vanligt? Vi begränsade menyn direkt. Vi hade på morgonen en diskussion med hela personalstyrkan, alla 15 av våra anställda, och tog beslutet att säga upp allihopa. Vi gick igenom kostnader, varenda kostnad. Vi stoppade inköp från leverantörer och våra producenter, både nationellt och internationellt. Vi stoppade den planerade korvstoppningen. Vi frös sophämtning, städning, fönstertvätt etc. som vi gör nu själva. Och vi kontaktade vår hyresvärd för att förhandla hyra. Jag vill också nämna att bidrag från staten har för oss, för vår del, varit av mycket ringa betydelse. När det gäller omsättning, april 2019 omsatte vi 750 000. April 2020 omsatte vi 50 000. Så vi försökte hitta nya intäkter. Lidl hade en satsning. De ville att småproducenter skulle höra av sig och då presentera sina produkter. Och då valde de ut en producent som då kunde börja sälja sin produkt på Lidl. Vi kom väldigt långt i den här processen, men det räckte inte hela vägen. Vi öppnade uteserveringen tidigare. Och tack vare de goda nätverken vi har med de här olika producenterna så var det Ulla på Åby Gård som tipsade oss om REKO. REKO står för rejäl konsumtion. Och det är ett sätt att handla närodlad, närproducerad mat. Helt utan mellanhänder. Så konsumenter och producenter går ihop i en ring. Och råvarorna säljs direkt från producent till konsument. Och det var en väldigt naturlig väg för mig och Joseph att gå. För att vi har sett redan på restaurangerna att det är väldigt många som vill köpa våra korvar. Så att via REKO har vi sålt våra korvar. Vi har även börjat med vildsvinsburgare och vi säljer allt från ketchup och senap via REKO. Så REKO har varit av en väldigt stor betydelse för oss och vi är väldigt tacksamma för det. Men det är ingenting vi kan överleva på eller göra vinst av. Så hur har det gått fram tills nu? Vi tog ett väldigt bra beslut 2019. Vi stängde den första restaurangen som vi började med på Österlånggatan 19, den lilla restaurangen. Och vi fokuserade på Lilla Nygatan 13. Och det var ett väldigt bra beslut. Så 2019 har vi blivit ett bra år för oss och vi har en buffert. Så att vi använder oss av den här bufferten för att överleva. Vi har kontroll på våra kostnader. Och vi har klarat oss från konkurs.
Vi ligger flytande nu och ett tag framöver, men våra besparingar, de är inte oändliga. Det är väldigt sorgligt att se hur många liv som har skördats helt i onödan av covid-19, och det är mycket synd om samma onödiga öga ligger till mötes för många företag. Vi har gjort så gott vi har kunnat i den här situationen som vi befinner oss i, och vad som händer härnäst ligger utan våran kontroll. I slutändan känner vi att framtiden ligger i högre makters händer. Det som vi tycker är lite illavarslande, det är den negativa Sverigebilden som vi kan påverka. Vi är lite oroliga över den situationen, då många av våra stamgäster är företag från hela världen, men framförallt för Norge. Ja, så då tack för det, tack för att ni lyssnade. Mm. Tack så mycket, Carolina. Wow, vilken berättelse. Så imponerande med er resa också, tycker jag. Och jag återkopplar direkt till det här som landsbygdsministern pratade om, med vikten av flexibilitet, att kunna växla upp, som vi hörde om tidigare från ICA, men också att kunna växla ner, att ha den flexibiliteten. Vad säger du, Karin? Ja, men snacka om att agera på det oväntade snabbt och att kunna ta de här tuffa besluten direkt. Jag imponeras också av den här egna stabiliteten, det här att ha en egen filosofi med egen produktion och produkter, samtidigt som de har de här öppna relationerna med sina leverantörer. Med lite olika ägg i korgen. Mm. Både den här lokala svenska basen och så lite importerat. Och då kan det ju alltid finnas någonting, oberoende av vilken typ av kris som kommer, med lite olika ägg i korgen. Och sen tänker jag också på att tänk att få en sån återkoppling på en relation som att bli tipsad om Reko av Åby Gård. Mm. Där vet jag ju att ni är konkurrenter på den marknaden. Mm. Och ändå, så en liten eloge till Åby Gård också. Mm. Mm. Så du, det här tycker jag var en tydlig illustration på att både verkligen ta ledarskap i en svår situation och att ta det här med att nätverka och tro på andra. Mm. Ja, samverkan och att agera gemensamt. Ja. Det är också en röd tråd genom dagen, tror jag. Så vi får verkligen hoppas att det här går vägen. Mm. Mm. Ja, stort tack. Nu har vi nästa deltagare på gång här. Och det är Charlotte Münsing från Vallentuna kommun, kostchef där. Välkommen, Charlotte, och varsågod. Tack så mycket. Ja, jag heter Charlotte Münsing och jag jobbar i Vallentuna kommun som Vallentuna kommuns kostchef. Jag ansvarar för att skollunchen och maten till äldreomsorgen fungerar varje dag. Vallentuna, det är en kommun som ligger norr om Stockholm. Det bor 33 000 invånare i Vallentuna. Det är en vacker kommun och invånarantalet ökar varje år. Det här webbinariet handlar ju om hållbara livsmedelssystem, och det är ju högaktuellt nu i coronapandemin. Men det var också högaktuellt redan för 2 år sedan när vi hade en svår torka. Jag har sett flera styrkor som Vallentuna har och som jag tror bidrar till att vi jobbar i ett hållbart livsmedelssystem i Vallentuna, och som jag tänker också har bidragit till att vi har klarat oss bra i pandemin hittills. Och jag tänkte berätta om några av de styrkorna. Det ena är organisationen och samarbetet. Det finns 17 kök i kommunen som lagar mat till förskolor, skolor och till äldreomsorgen med 60 anställda. De är organiserade i en kostenhet som jag leder, och varje kök har en kökschef som ansvarar för just sitt område. Jag som kostchef är också placerad, så att jag har nära styrkedja till både min chef och till kommundirektören, och jag når ut till skolor och förskolor och min egen verksamhet på ett snabbt sätt. Vi samarbetar också med andra tjänstemän i kommunen som i sin expertis kan påverka livsmedelssystem, som näringslivsstrategen till exempel. Vi har under våren här haft diskussioner med det lokala näringslivet. Om vi skulle se en påverkan på livsmedelsförsörjningen, skulle vi då kunna hitta nya vägar för att få tag på livsmedel? Vallentuna har också ett gott samarbete med lantbrukarna i kommunen och med LRF. Och redan idag så köper vi livsmedel från
våra lokala lantbrukare, och även här har vi haft diskussioner under våren om det skulle finnas fler möjligheter att hitta livsmedel om vi skulle få problem med försörjningen. Vår bemanningsprocess som vi har inom kostenheten. Om man jobbar hos oss så är man anställd centralt på kostenheten och inte på respektive kök. Och det gör att man stöttar upp varandra vid frånvaro. Då bemannar vi med ordinarie personal i andra kök. Vi har timvikarier också, men framförallt så är det ordinarie personal. Vilket gör att vi har kunnat ha alla verksamheter igång nu under pandemin. Vi har en bemannare som har övergripande ansvaret och ser vad hon kan flytta personer. Vårt upphandlingsarbete är en styrka som kommunen har. Vallentuna har avtal med flera livsmedelsleverantörer. Vi har både en stor grossist och flera mindre leverantörer. Och här kan jag med erfarenhet säga att det är en styrka att ha upphandlingar med flera leverantörer som kan gå in och stödja i olika typer av frågor. I en av de mindre leverantörerna så är det också möjligt att köpa just lokalt producerade livsmedel. En styrka som vi också har är att vi var förberedda. Jag har under förra året deltagit i kommunledningsgruppens arbete med att utveckla vår krisplan. Och har jobbat med min ledningsgrupp under förra året och i början på det här året med att ta fram och utveckla vår egen kontinuitetsplanering vad det gäller kris. Och så när pandemin dök upp så var vi redan mentalt i tanken på att kris kunde hända. Och det tänker jag också vara ett försprång. Om jag sammanfattar våra styrkor så är det då just organisationen, att det finns en kostenhet med ett övergripande ansvar. Och att jag som kostchef sitter centralt så att jag har möjlighet att både få information och kunna påverka. Vår bemanningsprocess där vi kan bemanna och säkra upp att det finns verksamhet, personal igång i alla verksamheter. Och den upphandling som vi hela tiden jobbar med, att ha fler leverantörer som också ger oss möjlighet att ha kontakt med det lokala näringslivet och lantbrukarna. Och att vi var förberedda, vi hade övat i kris. Och sist så skulle jag vilja säga att personalen som jobbar på kostenheten, det är den största styrkan vi har. Så som de har arbetat tidigare, så som de har arbetat i pandemin. Det gör oss starka och motståndskraftiga. Mm. Du är färdig. Jag är färdig. Ja, tack Charlotte. Jätteintressant. Det är roligt att höra att man kan göra så mycket som kommun inom livsmedelssystemet och med koppling till krissituationer. För ni har ju ett stort ansvar vad gäller livsmedelsförsörjningen i krissituationer. Verkligen. Jätteviktigt arbete och roligt att höra. Tack. Ja. Tack. Visst är det häftigt? Ja. Ja. Och jag gillar det här, man brukar ju lyfta fram det här med överlappande funktioner som så viktigt för att ha ett hållbart system. Och det har ju Vallentuna verkligen pekat på i sina, det här att de har flera leverantörer. Mm. Inte bara kört på grossist utan har lokala leverantörer. Så jag hörde ju Charlotte berätta om att när grossisten inte kunde leverera något så hade de lokala leverantörer som kunde göra det och tvärtom. Mm. Det är ju jätteläckert tycker jag. Ja, nu tror vi knatar vidare. Precis. Ja, vi får göra det. Bra, då har vi nya aktörer på gång här från Scania. Välkomna upp Andreas Fabo och Jonas Eriksson. Nu kommer vi få höra på era erfarenheter av att dela med sig av expertkompetens. Varsågoda. Tackar, tackar. Ja, till att börja med så skulle jag vilja säga att det är jättekul att få vara här från Scanias sida. Och vi har ju tänkt under den här presentationen att dels dela med oss lite kring erfarenheter som vi har fått i samarbetet mellan Scania och Region Stockholm kopplat till skyddsmateriel in till vården. Och sen då även har vi lite reflektioner kopplat till robust livsmedelsförsörjning. Och man kan väl säga innan vi går djupare in i det här så är väl hela syftet i att titta lite på att det kan ju finnas mer beröringspunkter mellan olika aktörer i samhället än man tror. Vi börjar helt enkelt med att gå in lite på erfarenheterna kopplat till samarbetet mellan Scania och Region Stockholm då. Och det hela började ju egentligen när pandemin började, om man säger så, rulla igång på allvar. Och inom Scania så
det ligger ganska mycket i våran vardag att ställa frågan, hur kan jag hjälpa dig? Eller finns det något jag kan göra? Både internt Scania och även till våra leverantörer som vi jobbar tillsammans med. Och när det då naturligtvis dyker upp en pandemi av det här slaget, så sätter vi oss och funderar på hur kan vi hjälpa till här? Vad kan vi göra inom Scania som privat aktör? Och vi började fundera och reflektera, och så tänkte vi så här att ja, vi tittar på hur en lastbil är uppbyggd. Och i olika moduler, olika materialkategorier. Vi hämtade hem och lånade en låda med all den utrustning, skyddsutrustning som vårdpersonalen använder. La upp det på bordet i Södertälje på Scania, började titta på det. Började se att det är ungefär samma tankemodell man kan använda här. Vi behöver ju olika materialkategorier för att bygga en robust, väl fungerande lastbil, likväl som vi behöver olika materialkategorier för att bygga en väl skyddad medarbetare inom vården. Utifrån det här så tänkte vi också att vi är ju ganska vana i vår verksamhet med att vi har leverantörer som brinner. Vi har leverantörer som går i konkurs. Då och då har vi någon översvämning. Så att jobba i kris där man snabbt måste ligga nära källan och helt enkelt sourca om från någon annanstans, det är vi väldigt vana vid. Och utifrån det så kände vi att här ska vi hjälpa till. Så att det vi gjorde då var att vi sökte kontakt. Och både den traditionella vägen via de mejl och så vidare, som mejladresser som var upprättade då. Men vi hade också bestämt oss för att här kommer vi inte att ge oss förrän vi får träffa, om man säger så, rätt personer. För att vi var helt övertygade om att med den inköpskapaciteten och de transportlogistiklösningar som vi skulle kunna erbjuda, så trodde vi var övertygade om att vi kan göra skillnad. Så att vi träffade då ledningen på Karolinska och representanter för Region Stockholm. Jag tror det var lördagen den 23. Då hade vi diskussioner, vi tittade lite på tomma lokaler. Under helgen så samlade vi ihop då en organisation från Scania och från landstinget. Och sen började vi sätta upp då ett samarbete. Och det första vi gjorde var att vi tittade på naturligtvis på att vi skulle få ett nuläge med hur mycket har vi av de olika materialkategorierna. Vi satte upp prognosmodeller för att titta på hur mycket behövs per covid-patient. Vi delade upp oss i olika inköpsceller kopplat till materialkategorier. Vi hade experter från vården för att kunna göra snabba kvalitetsbedömningar och produktutveckla. Hela tiden var inriktningen att vi ska försöka och ha lokala leverantörer inom varje materialkategori i Sverige för att kunna få robusthet när vi har den globala konkurrensen som vi hade. Och sen fick vi det här hjulet att snurra relativt snabbt. Och tillsammans naturligtvis med många andra aktörer inom det privata och även inom det offentliga, så nådde vi ganska snabba resultat. Så att när vi gick in i mitten slutet av mars till mitten slutet av maj, så kan vi se att vi har nått upp till en situation där vi mer eller mindre försörjer både vårdgivare och kommuner inom Region Stockholm och även har kunnat stötta andra delar av Sverige då. Så utifrån det här så kan man ju se att går man ihop, tar det bästa från två världar, kan man nå snabba resultat. Bra resultat. Och härmed lämnar jag över lite till reflektioner kopplat till hållbara, robusta livsmedelsförsörjningssystem då. Tack Andreas. Vi tänkte att vi skulle reflektera lite grann om robust livsmedelsförsörjning. Men vi tänkte börja med att reflektera utifrån vårt eget perspektiv. Hur tänker vi när vi bygger upp en robusthet i våran förmåga att tillmötesgå våra kunders behov? Och det ena handlar ju om, på någon form av huvudnivå så handlar hela vår försörjning om att förse
kunder med produkter och tjänster i en volatil omvärld. Och det är ju såväl lastbilar som man kanske tänker på i första hand, men det som är ännu viktigare för kunder och som har varit extremt viktigt för våra kunder i den här covid-situationen är ju naturligtvis reservdelsförsörjning, service och så vidare. Att upprätthålla våra kunders förmåga att bedriva logistikverksamhet så att samhällen kan fortsätta fungera då. Så vårat main purpose, eller vad man ska säga, det är att förse kunder med produkter i den här volatila omvärlden. Och då har vi ett antal steg som vi på något vis bryter ner. Hur tryggar vi försörjning? Hur skapar vi en stabil försörjning? Och naturligtvis är det så att i en vardagssituation så är det en mängd olika aspekter som måste ta till mötesgås. Det är kvalitet, det är att det är rätt typ av produkt, det är förmåga från leverantören att leverera, det ska finnas en rimlighet i ekonomin, det ska vara en hållbarhet i den försörjningen av den produkten på bästa möjliga sätt. Men vi frågar oss hela tiden egentligen, vad av det som vi måste försörja till våra kunder är det viktigaste? Det finns en mängd olika saker som vi köper till Scania, men på något vis att steg ett, att klassificera, vad är det verkligen för någonting som behövs? Utifrån det så försöker vi naturligtvis bygga upp metoder för att säkra den här försörjningen. Och det kan vara så tillvida att vi har på Scania ett globalt produktionssystem. Vi kan producera i stort sett alla våra produkter på flera olika ställen i världen. Det är ett sätt att vara oberoende och kunna säkerställa att vi kan tillmötesgå kundernas behov. Vi har naturligtvis uppbyggt utifrån behovet ett antal olika försörjningskällor. Som om den ena inte funkar så måste vi köpa från en annan. Det kan vara att vi har en intern produktion själv, där vi känner att det här är så viktigt så det vill vi ha kontroll på själva. Flera fabriker, buffertar etc. Så att utifrån att ett, göra någon form av riskklassificering. Två, bygga upp en robusthet eller med olika verktygslådor. Och sen tre, så har vi som Andreas var inne på en ganska tajt samövad organisation som hanterar kriser och konflikter och sånt i vardagen. För att kunna hantera med en snabbhet, veta vem pratar med vem, hur avhjälper vi och tränar i kris. Så vi har en stående krisorganisation. Varje dag har vi någon leverantör som inte har en förmåga att leverera. Vi har ungefär 5-6 000 leverantörer i de flesta länder i världen då, som vi kombinerar på ett så tryggt och stabilt sätt som möjligt då. Utifrån det tänkte vi göra en liten reflektion om vad tror vi är viktigt för att få en robust livsmedelsförsörjning. Och då tar det ju sin utgångspunkt i kris, kan man säga. I det normalfall så sköter väl, så vitt vi förstår, marknaden det mesta av att utjämna och säkerställa att produkter finns på rätt ställe. Och det finns drivkrafter från både kostnadsperspektiv och hållbarhetsperspektiv och så vidare. Men den övergripande tesen som vi har försökt prata om, det är då att på något vis i en kris så handlar det om att hålla befolkningen vid liv och vid god hälsa i kris. Det har varit vår utgångspunkt i det hela. Och följaktligen så kanske det är så då, på motsvarande sätt som vilka grejer måste vi säkra på Scania, så kanske man måste fråga sig vilka av de här alla grejer som vi kan köpa på ICA idag är det verkligen som vi behöver under olika tidsperspektiv. Att försöka förstå vad är det för någonting som vi verkligen måste säkerställa. Vad är nice to have och vad är must have under olika tidsperspektiv. För att sen utifrån det säkra försörjningen av de produkterna på ungefär motsvarande sätt. Vad behöver man ha inhemsk produktion på? Vad kan man tänka sig att man köper från flera aktörer? Vilka saker måste man ha buffertar på istället? För att man inte kan möta det på något annat sätt. Det tror vi är en viktig parameter här. Och där kan man ju fundera på hur ska den, kommer marknaden själv att hantera det? Eller måste man gemensamt hitta vad är det vi behöver och sen fundera på hur ska man säkerställa att man lagrar eller skapar incitament för att den tillgängligheten finns?
Och sen som ett tredje steg så tror vi, precis som på Scania, att man behöver ha en samövad organisation som hanterar avvikelser i de här flödena. Vilket, så vitt vi förstår, till del finns. Men det kan, man kan fundera på om man kan stärka det ännu mer genom privat och offentlig samverkan och på olika sätt och vis. Att man har en robust krishanteringssystematik runt det hela. Vi är på inga vägar experter på livsmedelsförsörjning, och det kanske framgår under den här diskussionen, men vi vill ändå liksom reflektera utifrån vad vi sett på, hos våra, i våra system, och jämföra med vad vi tror är viktigt för livsmedelsförsörjning. Stort tack för oss. Mm. Tackar. Tack så jättemycket, och jätteintressant att få liksom er bild och er sida av det här. Vi pratar ju om samverkan och livsmedelssystemet, men här ser vi att samverkan är något större, och ni har visat här att det handlar om att nätverka utanför de vanliga kanalerna, och olika kompetenser behöver mötas för att lösa problem i sådana här situationer. Jätteintressant. Ja, tänk, vi, vem skulle kunnat gissa innan att liksom, Karolinska och vår hälsa skulle bli beroende av Scanias logistikkompetens. Det är ju häftigt det här med att man inte riktigt vet var lösningen eller kompetensen finns i en kris, utan det blir så tydligt att vi behöver verkligen livskraftiga organisationer och företag lokalt och regionalt. Och det är kul också det här med att igen kommer det här med stabilitet i sin egen verksamhet och överlappande funktioner. Mm. Och att vara en del i ett system. Tänk om ni inte hade, om ni hade bara sett till ert eget och inte redan haft den här kulturen av att vilja bidra och att stärka systemet. Det var ju jättekul. Mm. Ja, men verkligen, att ha de egna grejerna på plats, då kan man agera och bli en spelare i det lite större sammanhanget. Jätteintressant. Då tror jag att vi får välkomna upp nästa gäng, är det så? Ja, i tidsplaneringen. Ja, så gör vi. Precis, och då välkomnar vi tillbaka Sven-Erik Österberg, vår landshövding, och vi ska också få upp Therese Frisell från Livsmedelsverket. Välkomna. Jag tror att ni ska vara här, eller hur? Ja. Ja, här är det. Precis. Och vi har också med oss Paul Kristensson från Lantbrukarnas Riksförbund på länk. Hoppas jag funkar. Och medan vi stuvar om lite här nu så ska vi ta en mentimeterfråga. Hör du mig? Ja, vi hör dig. Vi ska börja med en mentimeterfråga. Bara med mitt ljud är jättedåligt, Paul här. Vi hör dig jättebra, Paul. Men du hör oss dåligt kanske. Ska vi se om vi kan få ordning på det? Ja, det kanske var det. Hör du mig? Hör du mig? Hör du bättre nu, Paul? Nu blir det lite bättre, ja. Ja. Ja, det är bra. Nu fick vi lite närkontakt här. Jag kopplar över till Jonathan och en mentimeterfråga till att börja med. Ja, och då ser ni frågan. Den har vi redan smygstartat och några har redan svarat, vilket är intressant. Och då är frågan, vad har varit viktigt i er verksamhet? För nu har vi hört några andra verksamheter och organisationer berätta vad de har gjort då. Och en sak som kanske inte har kommit upp, som någon av er har skrivit, är till exempel anpassat till hemarbete. Vi har berört medarbetare. Det här är en annan fråga av medarbetare. Förändring. Den är ju allra högst aktuell för oss till exempel också, just hemarbete. Så vi ser fram emot flera svar från er. Och omställning och samarbete är också viktiga frågor som lyfts här. Mycket intressant som kommer upp här. Är vi klara med den, eller ska vi, vill vi ha lite till på? Vi kan gå vidare. Ja, vi återkommer ju med en fråga, tror vi, lite längre fram. Ja. Bra, då har vi panelen på plats. Sven-Erik och Therese här i rummet och Paul är med på länk. Och vi har ju lyssnat på här tidigare i programmet vad som behövs i olika verksamheter för att ställa om och anpassa sig. Att ha den här flexibiliteten som krävs. Vi måste också fundera på hur rustat vårt samhälle är i sådana här situationer.
och kriser för att se till att vår befolkning får de livsmedel som vi ju behöver? Och finns det saker att lära framåt för hur vi kan få ett ännu mer robust livsmedelssystem? Det är sånt vi ska prata om nu. Och första frågan ställer vi till Therese Prisell från Livsmedelsverket. Och då tänker jag att om du har funderat lite på sånt här som har lyfts fram idag av aktörerna och de presentationer vi har lyssnat på. Vad har störst betydelse för livsmedelssäkerheten på lokal nivå? Ja, jag tycker att de exempel som har tagits fram är ju väldigt viktiga. Och någonstans känner jag att jag kanske inte ens behöver besvara den frågan. Jag tror att alla aktiviteter, alla initiativ är viktiga i en sån här situation. Och framförallt är det ju att man också drar lärdom av de här erfarenheterna och återför det nu i den återupptagna planeringen för civilt försvar. Vi behöver ju en krisberedskap och det har ju verkligen lyfts fram här. Att behovet och beredskapsfrågan har ju verkligen kommit upp på agendan igen. Så jag tänker liksom dra lärdom av det här och återför de här erfarenheterna. Och som kommun så kan man göra väldigt mycket och det har vi också lyfts upp här. Alltså att det är ju viktigt med mat. Alltså, att maten är viktig har ju också blivit mer accentuerat nu. Man tänker mer, folk har bunkrat och de har köpt på sig mat. Och det är ju så att vi har tagit maten för givet alldeles för länge. Och det behövs många olika initiativ. Och här kan ju på sagt vad kommunerna göra väldigt mycket olika åtgärder som vi har varit inne på nu. Samhällsplaneringen, arbetslivsplanering, företagsstöd. Ska alltså skapa förutsättningar för produktion och också skapa efterfrågan. Absolut, det finns väldigt mycket, men så att dra lärdom av det här nu och plocka med det när frågorna är aktuella. Mm. Jag tänker, vad gäller Livsmedelsverket och vad ni sysslar med där med koppling till de här frågorna, kan du berätta lite hur ni tänker framåt och vad har ni på gång på det här området? Ja, vad vi har på gång. Jag ska säga, vi lämnade ju en rapport till regeringen här nu i början på corona, alltså 2 mars då, som handlar om, det är ett underlag kan man säga, ett underlag för fortsatta planera av civilt försvar och den kommande försvarspropositionen. Och jag kan ju säga att det här med att det är en ökad försörjningsförmåga, det ligger ju också i den nationella livsmedelsstrategin och det är ju naturligtvis en enkelt plockad frukt det här. Vi behöver öka vår försörjningsförmåga för att kunna ha förutsättningar. Sen så är det ju också den robustheten i systemet, alltså att skapa förutsättningar för företagande och att upprätthålla produktionen naturligtvis då man tänker infrastruktur och samhällsplanering och så vidare. Så det här är på gång. Jag kan också tänka mig att Scanias tankar här, det ligger helt i linje med de tankar vi har i det här underlaget. Alltså vad man behöver titta på. Ökad robusthet, det kan man också titta på lagerhållning och så vidare. Mm. Ja, är det något mer som du känner så här, det här vill jag passa på att säga nu när vi har det här temat? Ja, passa på att säga. Ja, men jag tycker också alltså att det här med att kommunerna faktiskt också tar det här tillfället att titta på sin beredskapsplan. Jag tycker också som Vallentuna har lyft upp att det är viktigt att kostverksamheten, att de här måltidsplaneringen och livsmedelsplaneringen ligger högt uppe på kommunernas agenda. Det ska inte vara någonting som man på något sätt någon annan sköter, utan det här är viktigt. Jag tänker även kommunens krisledning kan ju bli hungrig och då får man också tänka sig hur ska de få mat? Det är lätt att glömma bort maten, så det är jätteviktigt och ett väldigt bra initiativ där faktiskt att lyfta upp de här frågorna. Vi får inte glömma bort våra basala behov helt enkelt. Nej, men så känner ju vi också. Den här gruppen som ordnar det här idag, vi jobbar ju med livsmedelsfrågan dagligdags och vi är ju på sätt och vis glada nu att den har fått ett tråkigt sammanhang, men det har liksom lyfts upp på dagordningen på ett bra sätt ändå. Tack så mycket just nu då. Och då ska vi släppa in Paul. Du är fortfarande med och hör oss. Paul, hör du oss? Nu kommer jag lite nära dig här, Sven-Erik. Paul, är du kvar och hör oss? Nu verkar det vara något problem. Hallå Paul från Lantbrukarnas Förbund. Hej! Hej, hör du mig? Ja, nu hör jag, men jag har tyvärr missat den när jag blev inkopplad på telefonen, så har jag inte kunnat höra den vägen. Så jag har försökt att följa via webben, men det är lite fördröjning. Just det. Då har vi en fråga till dig här. Och då skulle vi gärna vilja veta hur ni inom Lantbrukarnas Riksförbund jobbar för att stötta era medlemmar i arbetet med det här livsmedelssystemet som vi är så beroende av. Ja, först skulle jag bara tacka för att få vara med här. Och det här är ju en jätteviktig fråga som vi har jobbat med och jobbar med
hela under lång tid, och vi ser att det äntligen har fått säga att samhället tar till sig av de här frågorna, för det här är ju jätteviktigt för en stabil livsmedelsförsörjning. Det vi också tycker jag ska ha med oss, det är att det är väldigt viktigt med både små och stora livsmedelsproducenter, för de stora är ju för att klara de stora flödena och verkligen klara av den totala försörjningen, men de små skapar ju en helt annan bredd och variation i utbud som jag tror är väldigt viktigt. Sen skulle jag vilja kommentera bara ett par saker som har varit uppe, och vi börjar ju med att landshövdingen tog upp det här med åkermarken, och jag tror att det är en sån här fråga som är väldigt viktig att vi har med oss, att värna åkermarken på ett klokt sätt i framtiden. Vi har ju varit i en period där man har haft en enorm produktivitetsutveckling i jordbruket, och vi har kunnat lite slarva med att värna åkermarken, för den åkermark vi har kunnat producera så mycket mer. Men jag tror den tiden är förbi, och därför gäller det att vi värnar den på ett klokt sätt i framtiden. Sen vill jag kommentera Jenny Nilsson pratar om livsmedelsstrategin. Och LRF har ju jobbat med det sedan 2010 ungefär, och menar på att det var viktigt att vi har en strategi. Nu har vi en strategi på plats, och jag tycker de tre fokusområden Jenny pratar om, att minska sårbarheten och arbetstillfällena och klimatet, där har samhället så enormt mycket att tjäna på om vi gör det tillsammans på ett klokt sätt. Så det välkomnar vi verkligen. Sen är det väldigt roligt att höra Wallenturans exempel. Jag tycker hon visade väldigt tydligt på hur offentlig upphandling också kan vara en viktig del i detta. Och där har jag uppfattat Wallenturan som ett gott exempel i det. Men vi har ett antal andra kommuner runt om i landet som också gör det på ett väldigt klokt sätt. Och regioner också för all del. Och det tror jag är bra. Jag slutar där. Ja, tack så jättemycket Paul. Och du hänger kvar, för det kan komma frågor här om en liten stund, eller hur? Absolut, ja. Jag hoppas att jag hör lite bättre då i fortsättningen. Ja, just det. Ja, det, vi jobbar med tekniken här. Då, Sven-Erik, nu ska vi fundera lite på länsstyrelsernas roll i det här. Hur kan vi som länsstyrelse bidra till ett stärkt livsmedelssystem? Ja, lite grann som jag sa i inledningen där, och som även Paul sa här när det gäller jordbruksmarken och sånt där, är ju en viktig del. Jag nämnde ju där kostnadsutvecklingen som hade varit, men det ligger väl mycket i det Paul säger, att vi har lite slarviga med det här. Vi har använt jordbruksmark till väldigt mycket byggnation, vägar och mycket sånt här som har gjorts. Och det tror jag är ganska viktigt att se kanske i ett läge där vi använder mindre kemikalier och kanske mindre konstgödningsmedel och sånt där, så blir ju jordbruket lite mer extensivt, och då behövs ju också mer mark för att kunna få fram de här varorna, så, produkterna som vi har. Så det tycker jag är väldigt viktigt. Men sen att vi fortsätter med vår livsmedelsstrategi, jobbar mot företagen, stimulerar, försöker stötta och även bidraga till mångfalden på det sättet. Precis som Paul sa, pekade på här också, att det är viktigt också med små producenter i det här läget som är intressant och stötta det här på det här sättet. Så att vi kan göra väldigt mycket, och inte minst jobba vidare med vår livsmedelsstrategi som vi har gjort. Och det tycker jag känns som att det är nästan läge att ta ett kliv framåt i det här efter det som har dykt upp här. Så det finns en rad frågor som vi kan göra faktiskt. Ja, nej men jättebra, och det kan jag verkligen skriva under på. Jag kan bara säga, när vi pratar om livsmedelsstrategi, att det har ju pratats en del nu om den här nationella livsmedelsstrategin som finns sedan några år. Vi har ju också en regional livsmedelsstrategi, och det finns runt om i hela Sverige regionala livsmedelsstrategier. Och där behöver ju vi kommunernas hjälp. Jag kan passa på att säga det, att vi vill verkligen samarbeta med alla kommuner som är intresserade i det här. Och vi gör det redan inom vissa områden och så, men det välkomnar vi. Er medverkan. Då ska vi se, har vi några mer frågor, Jonathan? Några frågor från de som lyssnar har kanske kommit in, eller hur ser det ut? Det har vi fått. Och det är ju många kommuner som lyssnar, och som ni var inne på, just kommuner. Och vi kan börja och ställa frågorna till er två som står här. Vi kan börja med Therese, och ni får samma fråga. Och det är hur ni ser på kommunernas roll i en sån här krissituation. Det
betydelse, för alla bor ju i en kommun. Och det innebär ju att kommunen behöver ju ha en planering för de som är inom vård och omsorg till exempel, och för skola. Ja, men sen också skapa förutsättningar för företag naturligtvis, företagsklimatet och att skapa en efterfrågan som jag var inne på helt enkelt. Så absolut. Och sen samhällsplanering. Vad är det för förutsättningar man har och hur använder? Jag tycker väldigt, det är ett bra exempel det här med åkermarken, att det är eftertraktansvärd med mark här i Stockholms län naturligtvis. Och om man då kopplar det kontra totalförsvarets krav på planeringen, den är ju rätt intressant. Den lyfter man ju nu också under civilförsvarsplaneringen. Hur ska man se på det när kommunen kanske vill bygga företag på mark där det kanske ligger redan en industri som är etablerad? Alltså man kan ju tappa företag också om man inte planerar. Så att, men vem tar den kostnaden? Det kan vara bra för lilla kommuner, men för totalförsvaret kan ett tappat företag innebära väldigt stora konsekvenser. För vi behöver ju ha igång de här stora företagen, precis som Paul var inne på. Vi behöver både ha stora och små företag. Nej, men alltså kommunen har ju en jätteviktig roll i det här. Vi har haft diskussion här innan pandemin, så hade vi ju en väldigt nära diskussion med kommunerna just. Och där var det också med livsmedelsförsörjning, händelser, kris och sådana här frågor. Och det är ju så, när kriser uppstår så ramlar ju väldigt mycket ner liksom på ansvar på kommunerna ytterst där nere. Och då är det ju också en väldigt viktig roll som vi har, att också samverka väldigt nära med kommunerna och också förbereda och rusta sig liksom för det här som kommer. Men även där stöttas i hur att vi har ju levt i en tid, vi är vana vid att det liksom, man kan leverera just in time, varorna ligger på bilar och det liksom är sånt här. Och jag tror att det här ger en eftertanke om att vi måste också vara bättre förberedda. Liksom. Det var som jag sa inledningsvis, nu har det inte blivit en livsmedelskris i den här pandemin. Men vi kan ju naturligtvis förutse situationer som gör att det drabbar den sektorn också. Och hur är vi förberedda på den? Ja, förmodligen inte jätteväl om vi tittar tillbaka. Det föranleder ju också att se hur vi kan stärka oss på det området med tanke just vad som hänt i pandemin på andra områden. Och vi kan ju fortsätta där om Vallentuna, om du har någon ytterligare reflektion eller vill säga någonting mer kring just kommunernas roll i det här, utöver det som är sagt redan. Just livsmedelsförsörjningssystemet är en fråga som berör många fler än just kostchefen i kommunen. Så att här gäller det att man har ett samarbete med näringslivsstrategen, upphandlingschefen, marknadschef, vad det nu kan finnas för tjänster i en kommun. För att man har ju olika nätverk och olika kompetenser, och där behöver man hjälpas åt. Att mat och måltid och hela livsmedelsförsörjningen är inte som en enskild fråga, utan det berör väldigt många. Jag skulle säga att det är en kommunledningsfråga ytterst, ja. Naturligtvis. I alla fall händelsa kris. Och jag tror vi har tid för en till fråga, va? Och då har vi fått in frågor, och ni på Scania var inne på det lite grann, men jag tänkte vi tar den ännu lite tydligare, och det är hur ni ser på näringslivets roll i krissituationen, alltså liknande kommuner, men näringslivets roll, om man bara kan koka ner det, hur ser ni på det i en krissituation, livsmedel? Har ni något att tillägga eller säga? Jag tror näringslivet är ju en del av det samhälle som vi bor i. Jag tror att det är ganska naturligt att man både som medmänniska och som företag liksom vill hjälpa till i det. Så det tror jag är otroligt viktigt. Jag tror en annan reflektion kanske är att vi pratade olika nivåer, och en erfarenhet som vi åtminstone drog från den bristsituation som var på skyddsutrustning. Det gäller nog att på något vis förstå på vilken nivå måste man lösa en viss typ av fråga. Om vi tar andningsmasker som ett exempel, som var en väldigt bristsituation i sjukvården. Helt plötsligt när länder inte längre började konkurrera med varann runt en utrustning, då är det helt omöjligt för en kommun att lösa det problemet. Det står sig inte att göras. Liksom. Och i ett sånt sammanhang tror jag också att näringslivet kan vara behjälplig, såsom ja, vi har ett flertal exempel som har hjälpt till här, IKEA och Hennes & Mauritz. Och de kanske ibland måste möta lösningen på den nivån som där de kan bidra. Att inte prata med 290 kommuner om vad som behövs, utan det här behövs, och så får man till något nationellt. Jag vet inte om det made sense. Jo, det låter, ja. Jag tycker det låter jättefint i mina öron. Ja. Och jag tänkte, Magnus, om du vill lägga till någonting ytterligare där också från näringslivet då.
Nej, men det är på det mycket, men... Ja, nej, men det är ju liksom att alla måste hjälpa till liksom. Jag tror man får släppa resultaträkningar och budgetar när det uppstår sådana här situationer och se till helheten. Alla behövs i ekosystemet och hjälpa till så att man ser liksom, det kommer en vardag där borta också igen liksom, så är det i alla kriser. Så släpp alla barriärer och jobba över gränserna och hjälp till varandra. Det är nog det viktigaste. Tack. Har vi... Ja, även de... Ja, jag hade en annan fråga. Det var det jag tänkte. Okej, okay, okay. Så här blir det när det kommer in frågor. Då får man ta dem som de kommer. Och till Caroline då. Du var inne lite på det att de här stöden hade ni kanske inte jättehjälp av. Vad ser ni då att samhället kan göra för att stötta er som förser vår befolkning med livsmedel? Men jag tycker att vi blir dagligen stöttade. Inte bara via REKO, att folk använder sig av REKO, vilket är helt fantastiskt att det finns. Att man på det sättet stöttar småproducenter, det är en del. Men sen är det så att vi har haft helt fantastiska gäster som medvetet kommer och stöttar oss dagligen. Från början har det varit så, även om det har varit en liten, väldigt liten mängd i början, och vi ser att det är en positiv utveckling. Men det ger också att man ser att det är en, att folk är så pass hjälpsamma under en sån här svår situation, för det här berör ju oss alla. Även om vi är en ganska, vi sitter ju i en väldigt svår situation, så har vi inte gått under, och vi tror inte att vi kommer göra det heller. Men vi ser också att folk kommer och stöttar oss. Det ger en enorm energi som ger oss styrka att orka kämpa ännu mer och ännu hårdare. För att vi tror, vi har pratat mycket om det här, och jag är av den övertygelsen även före det här, för att vi har gått igenom svårigheter, att svårigheter, de uppstår ju faktiskt både privat och inom jobbsituationer, för att man ska lära sig någonting utav det. Så att det här lär ju sig hela världen av, både i oss, The Hairy Pig, men hela världen i helhet. Får jag skjuta till en grej också? En liten lärdom också, eller en liten reflektion. Och det är ju lite grann så här också, något som vi har reflekterat mycket över också och tänkt på. Det är ju att i krissituationer så löser man inte problemen i befintliga strukturer, i befintliga organisationssetupper. Utan man behöver nog identifiera vad behöver man för typ av flexibilitet när det gäller att sätta rätt organisation kopplat till rätt situation. Och ett exempel är ju bland annat då som vi gjorde när vi jobbade tillsammans med Region Stockholm och Karolinska för skyddsmateriel. Det är ju att vi identifierade ju alla kompetenser som vi behövde ha. Vi samlokaliserade, men även då på ett organiserat sätt för att kunna hålla oss till de rekommendationer som gäller. Men det är ju snabba beslutsvägar som gäller, och det är ju det man måste kunna uppnå i en krissituation. Så att just den här flexibiliteten för att kunna möta snabba beslut som krävs organisatoriskt är jätteviktigt, tror vi. Ja, men absolut. Det är också en av de här nyckelorden vi har fått med oss idag, tycker jag. Flexibilitet och snabba beslut. Tack så jättemycket för alla de kloka orden. Nu är det faktiskt dags för ännu en mentifråga. Ja, och jag har lagt upp den för en minut sedan, och det är, nu går vi mot slutet av den här aktiviteten, och det är: vad är det viktigaste du tar med dig från webbinariet? Och tanken här är att det ska bli ett ordmoln. Vi kanske inte hinner få in alla svar under sändningen, men även där försöker vi få ut den på hemsidan så att ni kan ta del av ordmålet efter, så ser ni vad alla andra har svarat. Och det verkar vara liten fördröjning även här i sändningen.
ser inte ut som det händer så mycket just nu här på våran skärm, men vi ser vad som händer. Men som sagt, det kan vara fördröjningen som gör att ni hörde sig efter oss. Vi kanske får lägga upp den som man tittar på efteråt helt enkelt, ja. Så att vi kommer i mål här. Så, om vi ska försöka summera vad som har lyfts fram här idag. Det har pratats en hel del om civilt försvar eller civil beredskap. Det har pratats om jordbruksmarkens värde. Det har pratats om försörjningsförmåga, men det har också varit de här nyckelorden som vi hela tiden har varit ute och letat lite efter. Och vi har fått höra mycket om viljan att bidra och stärka insikten om att man är en del i ett system. Ja, och hur det också bygger på det här med kreativitet och att lära sig utav feedback. Så att man får in flexibilitet i verksamheten. Ja, och överlappande funktioner framstår som något väldigt viktigt. Mm. Och då kan man ju behöva ha den här tillgången till olika kompetenser. Det här som vi hörde om, att man aldrig riktigt vet var lösningarna finns. Så att vi behöver ett livskraftigt samhälle med stor diversitet i. Och det gör ju också det här att man kan samarbeta och nätverka. Vilket ju i sin tur då också bygger på att ha förtroende och tillit både till sig själv och till andra. Mm. Och vi har hört en hel del om att ha de viktiga strukturerna på plats så att de fungerar när det gäller. Att man kan ta de här snabba besluten som behövs just då. Ja, och det verkar ju lite som att om man har de här sakerna på plats. Ska vi se, har vi fått upp den bilden, Jonathan? Men om man har dem på plats, att det är då som man kan agera på det oväntade och hitta de här nya lösningarna och verkligen våga testa nya saker. Mm. Så vi kan avsluta med att konstatera hur de här sammanvävda och komplexa hållbara systemen, robusta systemen är. Hur sammanvävda och komplexa de är, det blir väldigt förvirrat där. Och hur viktigt det är med människor som är beredda att ta de här besluten och agera på nya förutsättningar. Att man har de flexibla systemen och att vi gemensamt kan agera för att stärka systemen. Att vi alla har viktiga roller i det här. Det handlar om offentliga aktörer, men det handlar lika mycket om företagen och det handlar inte minst om kommunerna. Ja, Sven-Erik, vad säger vi om dagen? Ja, jag lyssnar med spänning på alla som har berättat här måste jag säga, och jag tycker det finns många slutsatser att dra utav det här. Vi har ju känt igen sedan tidigare att en av de branscher som har drabbats allra hårdast är ju restaurangbranschen. Det har ju vi fått många signaler om, vi har följt och rapporterat om under den här delen, och här fick vi också ett levande bevis på det, men väldigt också intressanta synpunkter hur man har jobbat och kämpat liksom för att liksom klara sig ur det och se till att försöka överleva i det här. Och en reflektion jag gör där, det är ju liksom att se, det gäller att försöka ha flera ben att stå på, att man kan agera utifrån det där och inte liksom helt beroende av bara en sak, utan här var det ju också korvstoppning som man kunde sälja liksom via lite andra delar som underlättar lite här än om man bara hade haft hela restaurangen. Det är väl en erfarenhet som man kan dra utifrån den sidan, tycker jag. ICA och hela det här, som de har inte haft kris på det sättet, utan det har nästan gått åt mer varor på vissa områden än vad det varit förut. Men just den här attityden också som jag tycker är så väldigt viktig, att försöka rädda små underleverantörer som kommer in, så att de inte försvinner. För väldigt stor risk är ju att går en underleverantör omkull i det här läget, det är inte säkert den kommer tillbaks. Kanske den inte alls kommer tillbaks, och så har man förlorat en viktig gren i det här. Att man tar ett gemensamt ansvar i det här och ser till att nu ska vi försöka klara det här tillsammans och överleva tills det blir någorlunda normalt igen. Och det tycker jag är en väldigt viktig signal just av det här. Och sen tänkte jag till Scania också, det här att dra nytta av erfarenheterna i näringslivet, inte minst logistik. Jag var ju besökte det där på Karolinska där och fick en väldigt bra information om liksom hur man jobbar med det här, och det blir ju lite lamslaget i det här. Det är ju liksom ny kompetens som måste till. Helt plötsligt måste man agera på ett nytt sätt. Kompetensen kanske inte fanns i det här fallet
i regionen som det behövdes just i det här, och att man då kunde koppla till ett antal killar här nu som jobbar med det där i dagliga och liksom kan applicera det här in i den här verksamheten och dra nytta av det här. Och jag tror vi skulle behöva ännu mer i den här krisen när jag tittar på andra saker. Jag brukar tänka ibland på testningen som inte riktigt har kommit igång, sånt där. Det är också en logistikfråga att man ska ta ett prov, det ska skickas, det ska tillbaka ett svar. Det är också en logistik i det där som är som jag tror att man kan dra vissa erfarenhet hur man skulle kunna samarbetat mer utav det här. Och sen i botten då som var temat på det här naturligtvis, att vår livsmedelsförsörjning, att vi ska vara lite mera försörjande också i landet. Mm. Och att vi också kan stärka det som är, när vi pratar om Stockholms län, att vi faktiskt kan ha en ökad produktion här. Vi kan ha fler företag som är med och levererar det här. Därför jag, precis som jag sa inledningsvis, trycket liksom utifrån är ju mycket att man blir allt mer nogare med vad man äter och var det kommer ifrån och hur det har producerats som har varit så här. Och inte minst det sist ska jag säga också, peka på kommunernas jätteviktiga roll i det här. Upphandlingsfrågor är en sådan fråga naturligtvis, där man med ställa rätt krav kan man också få liksom chans också för mindre leverantörer att också kunna komma in som finns på nära håll som har varit på det här sättet och jobba just med de frågorna också. Men också sen naturligtvis bredda det här och se liksom hur klarar vi också livsmedelsförsörjning i händelse att vi får kriser som liksom drabbar den grenen också. Jag tyckte det var väldigt bra det här ni sa också, liksom vad är det man verkligen behöver? Man kanske inte behöver den exotiska frukten som odlas någonstans i Asien när det blir kris. Den kanske vi kan vara utan ett tag. Men vi kanske behöver potatis eller vi behöver någonting sånt här som finns för att liksom överleva. Det där är väl också en viktig, tycker jag, att peka på i en analys också. Liksom att liksom ha att det finns basvaror som är viktiga som man ändå klarar liksom det här. Det är väl lite så man måste resonera i det där. Ja, jag tycker det kommer fram en hel rad saker som har varit intressant och inte minst i vårt fortsatta arbete också som har varit så. Tack för alla som har medverkat skulle jag vilja säga. Det har bidragit på ett positivt sätt idag och tack för alla som har varit med på webben också naturligtvis. Ja, särskilt tack till er nästan skulle jag faktiskt vilja slå till och säga. Ja, tack för idag. Tack för idag.